Åsa! Hej, vad säger du om våren? Ja, men vilken fantastisk start på året vi har haft. Det är så mycket spännande uppdrag. Det har varit så bra kunddialoger. Och alla våra fantastiska medarbetare här i Sushi i Stockholm. Fantastiskt kul. Men nu ska det bli grymt skönt att ha lite ledigt under sommaren. För att sen komma tillbaka i höst. Och full fart kommer det bli. Det lovar jag. Jajamän. Nu laddar vi batterierna. Och till dess vill jag önska er alla en riktigt härlig sommar. Från Sushi i Stockholm.